jävlar! Och den där... Oj, den här resan har man gjort ett antal gånger under årens lopp. Halt är det också, så man får ju passa sig som att stå på roten här. Tack, Michaela. Tack ska du ha. Släpper du in mig, Michaela? Jag har glömt kortet, tror jag, ser du. Hur gör man med de där grejerna? Jag är så taskig tekniker, så ska jag hinna med här. Är det bara du menar att jag skulle gå före dig? Ja, nu ska jag så småningom gå in sminket. Tack för hjälpen igen. Gång. Liten gud egentligen. Gång trilla på. Det är alltså dösing. Ungdom. Säg det där, vad är det? Vad är det? Lite larvigt. Nu ser vi om vi har några kläder idag då. Det här är nämligen en tjusig garderob. Där alla har sina sitt tv-kit, så att säga. Här är Peppes, fylld av allsköns härligheter. Det här är en gammal beprövad klassiker. Den har jag nog haft i stort sett jämnt de senaste 3 åren. Men folk tycker det är snyggt. Och jag tycker också det är okej. Så att det där ska vi försöka kränga på oss nu. Ja, före TV4 så hade jag ju jobbat väldigt mycket på radion. Jag var ju anställd på Radiosporten under ett antal år. Dessutom var jag gammal hallåman på TV2. Det är ju ingen som minns, tack och lov. Och dessförinnan hade jag jobbat med tidningar och sånt där. Så jag har varit igång sedan jag var 20 år faktiskt. Men den största delen är ju Radiosporten då, där jag var anställd mellan 77 och 90. Här servar Villander igen, 40-15 alltså. Retur från LeConte. Spåren Villander. Backhand LeConte. Backhand Villander. LeConte. Ut från LeConte och Mats Villander har vunnit sin tredje titel i de öppna franska tennismästerskapen. Reste runt med Stenmark och Stig Strand och de här pojkarna under ett antal år, nästan 10 år. Så var det ju sportextrasändningar varje helg i stort sett. Och där var man ju ute på evenemang eller satt som programledare, mycket programledare. Nu ska vi se, det är nu man önskar att man hade kört på gymmet lite oftare. Ett djupt andetag. Oj! En gång i tiden fick jag ringa hem till min son varje gång jag skulle knyta slipsen. För att höra, för att det är så svårt när man står framför spegeln. Då blir det liksom precis tvärtom. Va? Men det här tror jag funkar kanske lite kort. Eller blir det bra? Ja, alltså Bengt Magnusson ringde en sommardag hem till mig när jag låg på taket i Tyresö och snickrade. Vi skulle lägga om fasader eller sånt där. Och så ringer Bengen. Jag ringde ju till honom därför att vi skulle starta en sportredaktion på TV4. De hade missat att man kanske skulle ha en sportchef. Och jag hade ju gubevars jobbat 5 år på TV-sporten. Så jag fick börja som sportchef även om det var klart att det skulle vara programledare för 22-nyheterna. Hej Peppe, vi ska ju dra igång TV4, du vet. Har du lust att vara med? Vi ska ju ha en sportavdelning. Absolut, sa jag. När kan jag börja? Kom imorgon, sa han. Och det gjorde jag. Peppe, Radiosporten. Han vet, han kan sport och han har dessutom extra knäckt rätt mycket som hallå på tv. Det är Peppe som jag ska ta tag i. Och så ringde jag och så kom han. Och så blev det Peppe. Ja, jag står på Kungsgatan tillsammans med en tjej från Uppsala IF, Sara Virhammar. Och Sara, du är lite nervös nu att du ska hinna ner till starten. Därför att det är på det här viset att vi ser fram emot en ungdomsstafett i DN City Mile. När vi drog igång den här sportavdelningen, så det var ju ingen sportredaktion på så sätt, utan det var ju mer en evenemangsavdelning. Så att förutom mig så var det också Robert Pärlskog som kom från Radiosporten. Och vi började då samtidigt, och så Mats Pettersson från TV-sporten som någon sorts bildproducent. Och när man då skulle göra den här första sändningen så skulle man ju... Det var ju en väldigt, vad ska vi säga, mångfacetterad sändning. Vi skulle gå på Hötorget och bland stånd och grejer. Och Ernst-Hugo Järegård var involverad och en massa människor. Och så vi, Robban och jag, som då kom in i det här därför att det skulle gå ett sånt här kyparlopp ute efter Kungsgatan. Då blir det väl Mauro Frassine, Golden Days, som tar hem det här. Peter Eng. Ja, Mauro, vi får ju gratulera dig som vann kyparloppet. Hur känns det här då? Ja, underbart. Och då tyckte man väl att Robban och Peppe, de har i alla fall vana att referera och de är vana vid mikrofoner och sånt där. Det var inte alla som var det som hade börjat på TV4 då. För många kom ju från tidningar och sånt där. Men man tyckte väl att vi var väl
passade bra för det där. Jag står här med Malin Everlöv i regnet. Hur känns det? Jo, det känns väl bra. Det hade kunnat vara bättre väder, men det är bara att göra det bästa. Ja, det var kul. Det var kul. Det är väldigt roligt att ha varit med om den där tiden. I kvällens hockeyhörna träffar ni den svenske spelare som bytte klippiga bergen mot hockeyns bakgård i Tyskland. Vi ska ägna oss en hel del åt division 1. Jag tror att vi hade varit här, Pärlskog och jag, i ett par veckor. Så kommer Bengt Magnusson, som då fortfarande var lite sportchef. Grabbar, om 2 veckor så ska vi göra en hockeyhörna. Varannan måndag. Med en halvtimme ungefär. Har du? Sa vi. Grattis. Och det gjorde vi. Det blev en hockeyhörna. Det var nog vårt första studioprogram i när det gäller sport i TV4s historia faktiskt. Gäst i hockeyhörnan för det ändamålet, Nisse Andersson, mångårig ordförande i Södertälje sportklubb. Dessutom elitklubbarnas representant i Ishockeyförbundets styrelse. Vi hade rätt fula kläder. Jag hade en rolig frisyr. Och belysning, dekor, scenografi, alltså vi ska inte tala om det. Det var helt... Men vi gjorde det ju med någon sorts kärlek till sporten och efter bästa förmåga. Hockeyhörnan har tittat på framtidens män. Vi presenterar 90-talets VM-femma. Och faktum är att 2 av de spelare vi valt finns med i dagens Tre Kronor. Jag tror till och med att det var hockeyhörnan som åkte till Västerås och meddelade Niklas Lidström att han för första gången var uttagen i landslaget. Och honom gick det ju bra för. När han inte spelar hockey gör han lumpen vid hemvärnet. Hockeyhörnan var med när han just fått beskedet att han ska få debutera i Tre Kronor. Det är kul att få med. Jag får prova på och känna på A-lags spel då. Läcker spelar till Massaro och där är fallmasten och det är ett mål för Milan. Vilket anfall! Alltså de första 2 åren när det gäller italienska fotbollen så sände vi bara matcherna. Och då åkte vi runt och refererade. Vi var ju på plats i stort sett varje gång matcherna spelades. Och så gjorde vi ett sorts målsammandrag på söndagkvällarna. Hej på er, dags igen för fotboll från hela världen. De gånger man fick göra det var man rätt svettig, för att bilderna kom ju in då en knapp timme, alltså alla matcher för raten innan de skulle ut i TV4. Och att få ihop det där var ju en rysare, och det var ju bara nya namn för oss, både för Pepp och mig. Där lyfter in den och Massaro mål! Och sen, efter de här 2 första åren, då tyckte vi att det här gick så bra så att vi måste bygga ut det här. Och då byggde vi ett program kring den italienska ligamatchen som var den söndag. Och det kallade vi för Calcio Italia. God dag och välkomna till Calcio Italia. Programmet med huvudinriktning naturligtvis på italiensk ligafotboll. Världens bästa liga. Ja, som ni kunde se där hemma så lever fansen med otroligt när det gäller fotboll. Gunnar, var det... Calcio Italia var ju ett namn som vi hittade på själva. Det betyder italiensk fotboll helt enkelt. Där jobbade vi tillsammans i studion och det var mycket, mycket skratt. Och jag har aldrig jobbat med någon som är så lättsam när man väl sätter igång jobbet. Man ser proportionerna på det hela då. Speciellt nu när jag har varit ner och gjort lite reportage och sånt där, så märker man att de kommer faktiskt ihåg mitt mål. Jag var deppade när vi tappade de italienska rättigheterna. Och vi tyckte att vi hade gjort fotboll på ett så bra sätt så att vi måste fortsätta. Och Tipsextra gick ju fortfarande i SVT, så att där fanns det ju ingen chans. Men tyska Bundesliga var ingen som sände. Och då gick vi in och köpte det. Och de var ju ändå världsmästare, regerande världsmästare. Så vi kallar det för Studio Bundesliga, världsmästarligan. Ja, då tittar jag på klockan och konstaterar att den är i det närmaste 3. Jo då. Om man hade fått gå tillbaka några år i tiden. Och i rätt kamera också är vi tillbaka nu. Ja. Jo, Sepp Maier. Vi talar alltså om Köln. Vi hade ju fina gäster ofta i de här programmen. Och en av de finaste var då Sepp Maier, den legendariske målvakten, tyske landslagskeepern. Han kommer alltså till Stockholm för att vara med i Peppes studio, Bundesliga. Har med sig en älskarinna.
Det är preskriberat nu, så det kan man ju säga. Och det där skulle ju smygas och hyrsas med, och hon fanns ju inte där. Men i alla fall så hade Sepp Maier fattat det som att han skulle få ett gage för att han medverkade. Så det slutade med att Peppe Eng fick åka runt med sin bil, med Sepp Maier och älskarinnan i baksätet, runt till Stockholms bankomater. Och det var ju så här maxuttag, jag kommer inte ihåg vad det var, hur mycket man fick ta, om det var 4 000 eller någonting. Så han fick ju ta 4 000 i en automat, åka vidare till nästa automat, och sen så ville Sepp Maier gå på Café Opera. Vi lokalt är väl simma ausgehen unentschieden. Att ha med internationella storstjärnor att göra, det har ju sina sidor, och TV4s organisation var ju då liksom inte byggd för att ta hand om det här. Alltså det fanns inga rutiner för hur det skulle gå till, så därför fick Peppe lösa det efter bästa förmåga. Och det gjorde han ju. Kommer lite liv i Bundesliga, och det tycker jag han har rätt i. Det blir friskt blod och... Jobbiga delarna tycker jag var, det var när han stod på sig hur vi skulle se ut när vi gjorde tysk fotboll. Då såg det ut som vi satt i en tysk bastuklubb med korvar och grejer hängande bakom och... Och till råga på allt så skulle han lägga sig i klädvalet. Och det slutade med att jag fick sitta i något tysk väst där. Och han och jag, och han tyckte det var snyggt och jag skämdes så jag höll på att dö. Det var inte alls den där italienska touchen. Men han, det var schysst, det var bra. Och han är ju så där, det är mänskligt nyfiket. Och för honom var det okomplicerat. Men jag skulle inte gärna vilja se de där bilderna igen faktiskt. Hej och tack så mycket, tack så mycket. Och till er där hemma säger vi förstås välkomna till småpratarna. Ja, det är ju spännande. Det är ju så att lagen kommer till den här femte. Vänta nu, jag måste ha det här jävla kortet. Nu har jag det här. Nej, men har jag sett ut så här hela tiden? Sminket nästan. Tja, tja. Hallå där. Oj, jädra, här var det mycket folk nu. Jag vet inte om vi får sätta oss här bara. Ja. Har du sett? Då får jag inte röra det här nu va? Fast jag har ju jävligt svårt att låta bli. Ja, hej där och välkomna. Varje vardagskväll efter nyheterna, alltså sporten. Och vi börjar med fotboll. I takt med att TV4 växte och blev större och större så tyckte vi ju som jobbar med sporten då med de här evenemangen att vi borde kanske ha en daglig sportsändning. Och så började vi då att titta runt om i Sverige. Vad finns det för unga kreativa människor som vill jobba med sport i TV4? Och då hittade vi efter moget letande faktiskt några riktigt duktiga grabbar var det på den här tiden i första hand. Peter Gide, Patrik Ekvall, Björn Andersson, och sen fylldes du på vart efter. God Valborgsmässoafton, Svenska cupen i fotboll har länge känts som ett jasså. Och här ska ni få träffa ytterligare ett sådant själ. Han heter Thomas Sandström. Sporten ser ni på söndag igen klockan 19.45 med elitseriehockey förstås. När vi då drog igång den här dagliga sportsändningen så var ju i stort sett uppdraget att vi skulle vara, precis som TV4 i största allmänhet, uppkäftigt. Vi skulle göra det som inte SVT gjorde. Jag tror vi var väl de första som började göra intervjuer mitt under matcher. Ni har förlorat, ni fick fel sida kan det vara. Ja, men jag måste satsa på skytte, så vi satsar på Christian Eriksson ändå ett par minuter. Vi gick i bräschen i mångt och mycket. Och allting växte och blev större och större. Och man får väl säga att det har gått ganska bra. Här kommer Pillan, årets kalkon i alpina kretsar. Just nu känns det som det skulle vara väldigt spännande att få fortsätta det här jobbet och försöka hjälpa till och att vi når ett VM-slutspel. En matchboll mig. Jag får gratulera. Lycka till nästa match. Tack, tack. Vi går vidare till ett annat... Var är vi? Någonstans. Vi går i alla fall vidare till ett annat mästerskap. Där är vi. Peppe har alltid varit välkomnande till sättet och varit omkramande och så, men jag tror att han både då och även genom resten av sin karriär har kämpat för att behålla sin position på TV4-sporten, att vara TV4-sportens nummer ett vad gäller sportsändningar. Och han höll ju i det väldigt, väldigt länge innan vi andra började komma och nafsa på hans evenemang. Men nu fokus på Sverige och först, men inte minst, Egypten, Axel, grundläggande fakta.
Och jag tror att det var bra för Peppe att vi kom. Att han inte kunde sitta lugnt på tronen och mysa och spela golf på måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Utan att han tog bort en golfdag i veckan och jobbade lite hårdare för att han skulle hålla måttet. Men Peppe var ju nummer ett och var välkomnande och alltid rolig. Men jag tror att han höll ganska hårt på att han var just nummer ett då. Och jag klandrar inte honom för det. Han hade ju ett superbra jobb som han ville ha kvar. Och som han dessutom var väldigt bra på. God afton. Vi ska inleda med fartiga bilder från USA. God afton, här är sporten med bland annat tennis från Båstad. Mitt absolut första intryck av Peppe Eng kom ju från någonstans som jag inte ens visste om från början. Det var ju att Peppe gjorde ju reklamen för Ahlgrens bilar. Som man hade hört hur mycket som helst när man gick på bio sådär. Inga dyra lyxmodeller, inga sportversioner. Men invändigt blev den ständigt bättre. Sveriges mest köpta bil, snart i var mans mun. Om man nu ska se till att TV4 och sporten var i tv så var det ju ändå så att det var Peppe Eng som var... Dels var han ju det stora ansiktet utåt och dels var han ju den som på något vis satte agendan. Och han hade ju lärt sig väldigt mycket under alla åren på till exempelvis radiosporten. Och hans värme och glädje och sådär. Som ändå satte en ton i TV4 och deras sportsändningar som jag tyckte var väldigt bra. Som jag fortfarande tycker är väldigt bra. God afton! Fotboll närmast och AIKs debut i Champions League. Ja, alltså i takt med att de här kreativa människorna kom till TV4-sporten så är det klart att det blev en konkurrenssituation. Jag tror att alla ville nog vara programledare från första början. Och det pekade, så var det ju också, att du ska vara programledare, du är programledare och Peppe är programledare. Men man var ju tvungen att dela på gracerna. God afton! Svensk klubbfotboll tog ikväll steget ut i Europa. För jagande Göteborg så var det bara en sak som gällde. Seger hemma mot Helsingborg. Klubben skakas av stora ekonomiska problem. Läget är nu så allvarligt att vissa talar om konkurs. Sen så hittar ju folk sina roller efter ett tag i alla fall. Och de här unga killarna, för det var mest grabbar då, ville ju vara mycket ute och resa och sådär. Och det var inte jag så intresserad av, för det tycker jag att jag hade gjort på radiotiden, eller under radiotiden. Så att det gav sig rätt mycket själv. Men visst var det en själv upptagenhet och en konkurrenssituation som inte minst de här nya upplevde sinsemellan. Men även vi gamla uvar kände liksom att fan, här gäller att skärpa sig. Nej. Okej, jag hör här i mitt högra öra att det är lite kaos, lite överallt, och vi får nu lämna fotbollen. Just sättet att hantera en studio och att njuta av att sitta i en studio och alla saker som händer runt omkring. Där är ju Peppe i den klass som Ingvar Oldsberg och Leif Loket Olsson och Stina Dabrowski och alla våra absolut största programledare. Det är hans stora tillgång, att han är hur lugn som helst, även om någon skulle komma in och raka av honom mustaschen under en sändning så skulle Peppe bara köra vidare. Vi kände ju inga gränser egentligen, utan vi kunde, jag menar det är ändå bara tv och folk ville kanske se något nytt och det förstod vi att det var så. Och därför kunde man ta ut svängarna rätt hårt i de här sportprogrammen. Hej på bordet! Hon är tjejen som ska bevisa för oss tvivlare att brudar visst kan boxas. Tack och hej. Jag menar, jag satt helnäck i studion i för bara en slips till exempel. Ekvall spelade Don King med... Och satt med yvigt hårsvall. Ja, det är nästan så att håret reser sig på en när man... Det var ju fantastiska grejer faktiskt som det talades om. Och kväll, USA kommer att lägga in sitt veto. När jag började på TV4 så skulle Peppe och jag bilda någon slags team. Jag skulle köra nyheterna i 22-sändningen och han skulle köra sporten. Och vi hade jättekul. Så att det kan bli mera Henrik Stenson och mer i 20-sporten förstås. Absolut. Ja, lite. Men det visar sig väl. Tack så mycket, Peppe. Peppe har ju en enorm värme. Och väldigt mycket humor. Och han tar det här konstiga jobbet som vi har, som är viktigt, men ändå faktiskt helt oviktigt också. Programledarjobb, det är ju på något sätt båda delarna, ett mynt med två sidor. Och jag tror att han också ser det så. Han tar det med en klackspark. Det behöver inte vara så allvarligt hela tiden.
Mm, snackar om dresscode, jag tycker det är löjligt. Det är tur man får vara sig själv här på fyran, Bengan, eller hur? Visst är det, Peppe. Speciellt för dig. Jag kanske får sparken, men sport blir det i alla fall imorgon igen. Och det är ju ändå huvudsaken. Hej så länge. Nu är TV4 Sporten störst. Så stor. Det här kommer jag ihåg hur det var när sporten slog igenom på allvar. När vi blev större än SVT, det vill säga större än Sportspegeln. Det är ett antal år sedan, men då uppmärksammades det på det här viset. På TV4 har ju avstånden mellan avdelningarna, som jag upplever, alltid varit väldigt korta. Vilket innebär att man har haft möjlighet att göra lite annat än sport. Jag menar, jag var ju med från början och har en viss erfarenhet också sedan tidigare. Så att jag fick ju tidigt chansen att göra ett program som heter Småpratarna. Hej och tack så mycket. Och till er där hemma säger vi förstås välkomna till Småpratarna. Hej, jag heter Fredrik. Fem och ett halvt år. Och det där blev ju en jättesuccé. Som gick under 3 säsonger, tror jag, alltså höst, vår, höst. Och sen gick det väl i repris också ett antal gånger. Så det händer faktiskt fortfarande att det kommer äldre människor och säger: vad bra du är, Peppe, med de där barnen. Och jag fattar inte vad de menar. Men ja, då kommer jag på. 95, ja. Småpratarna, det är ju ett tag sedan. Men det där sitter kvar i folks minne. Och Isak, honom frågade vi om man kan ha fler än en flickvän samtidigt. Vad tror han svarar på det, ja eller nej? Ja, jag tror att man vid den åldern kan ha det. Okej. Isak, kan man det? Ja. Småpratarna var ju det första då utöver sportsändningar som jag fick göra på TV4. Och det betydde nog en del, därför att det gick ju bra. Och sen fick jag ju så småningom förfrågningar om både det ena och det andra. Jag var med till exempel i Stadskampen, förvisso som domare bara. Vår enväldige domare Peppe Eng. Välkommen hit, Peppe. Tack så mycket. Vem var det som bestämde här? Basti, var är du? Min mamma som är inte speciellt imponerad av något jag gör. Helt plötsligt när jag jobbar med Peppe. Oh, jag kommer. Jaha, kommer du? Och så kommer hon hälsa på mig på inspelning på Stadskampen. Och blev helt till sig och fnittrig och konstig. Och en helt annan mamma blev hon när Peppe var i närheten. Alltså det går inte att komma ifrån. Stadskampen var ju en tävling med väldigt, låt oss säga, enkla och triviala grenar. Det var ju en familjefest helt enkelt. Men Peppe med sin professionalism kunde få allting att låta som en VM-final. Det är dags för den femte och avgörande grenen i femkampen. Och Peppe, vad är det som gäller inför den? För det är spännande. Ja, det är ju spännande. Det är ju så att lagen kommer till den här femte och avgörande grenen med 6 poäng vardera. Ja, Staffan Ling var ju en kille som man kände genom TV sen tidigare. Jag menar, Staffan och Bengt. Vem minns inte de programmen i SVT? Och så plötsligt får man jobba med Staffan Ling. Det var ju väldigt lättsamt och kul i programmet, men framförallt så är ju Peppe sån, han har mycket hög social kompetens. Han är trevlig att umgås med. Så det roligaste var ju före och efter. Ja, lagen står samlade på ena änden av poolen. Jag tror att han har en skön blandning av självdistans och lugn. Och han har liksom glimten i ögat. Lite sexig. Jag kan se det. Jag kan se vad mamma ser också. Det är bra. Och så gäller det som alltid att ha glatt på under. Och det hade de ju. Så att de har reducerat och tagit 3 poäng. Och här är ju Bengt Magnusson själv. Och då får jag passa på att tacka dig för fantastiskt fina ord i den här filmen. Och för en härlig pava. Tack ska du ha, Bengt. Vi lär väl ses igen. Ja, det hoppas jag verkligen. Han är mer van än vad jag är på det här företaget. Och dessutom var han före mig. Men det här är ju då TV4 News som sitter här. Och här har vi då nyhetsdelen med redaktörer, bildproducenter, skripta folk. Längst bort på hörnan har de förpassat oss. Här sitter oftast jag då. Och så sitter en redaktör mitt emot. Men det här behöver vi inte ta med allt man gör. Tjena mors! En sån här Lotus har Thomas Brolin, eller rättare sagt hade Thomas Brolin så länge han var i Italien. Bilen har han lämnat kvar där nere. Den kan nu bli din. Vi fick ju en möjlighet att ta över gamla Tipsextra när SVT plötsligt lägger ner den verksamheten. Och då tog vi tag i det direkt och startade Tipslördag. God dag, god dag!
Tipslördag, det första programmet för säsongen. Det är fotboll och trav det ska handla om. Vi ägnar oss till en början åt den engelska ligamatchen. Nummer 4 på tipset, Tottenham mot Arsenal på White Hart Lane. Ja, det är ju succé kan man säga, som rullade på lördag efter lördag. Vi anställde Billy Lansdowne som expert på den engelska fotbollen. Han kunde ju varenda lirare och var ju gammal skyttekung i Kalmar. Bobby Charlton spelade i Manchester United och Jackie Charlton spelade i Leeds United. De spelade aldrig i samma klubb alltså? Nej, samma landslag bara. Ja. Billy Lansdowne, skön kille, han var väldigt nervös i början. Han snackade om sina LP-plattor under armarna, han var jättenervös. Han är ju en av de utländska. Inför första sändning var kanske den enda gången jag har sett eller minns Peppi nervöst. En timme innan sändningen när vi satt där, det var inget stort problem. Vi babblade på som vanligt och som vi brukar säga, lite LP-skivor började dyka upp hos mig i alla fall. Och med 10 minuter kvar till sändning då... Då Peppi vänder sig till mig, du fan, jag vet, det är en dryg miljon titel idag så behöver vi inte vara allt för nervös. Och då börjar svetten vinna ännu mer och sen med 3-4 minuter kvar tittar jag på Peppi och märkte att även han tyckte inte det var ingen lek längre och han sa ingenting tills det var dags att gå live och det var ett minne för livet i alla fall. Vi rycker hela vägen från Göteborg till Stockholm. Peppe och Billy finns på plats. Tack för det, Peter Gideman. Vad är det han har på huvudet, Billy? Jag vet faktiskt inte. Det ser ut som en lampskärm. En lampskärm, någon sorts påskutstyrsel. Ja, det ser trevligt ut. Och därför har vi nu gjort som så att vi har äntligen dammat av honom. Sir William. Jag tror att i takt med att vi gjorde de här fotbollssändningarna så pass bra som vi gjorde både till Studio Bundesliga, italienska fotbollen och sedermera tipslördag, det gjorde ju att man fick upp ögonen för att vi kunde göra fotboll väldigt bra på TV4. Och det ledde fram till att vi också fick ju VM-rättigheterna och vi fick EM-rättigheter. God middag och mycket välkomna. Medge att det är en fantastisk dag. Sverige har vunnit dödens grupp i VM och vi har gjort det före England, vi har gjort det före Argentina och före Nigeria. Det är ju egentligen inte klokt. Och jag vet att vi gjorde fantastiska trailers inför de här evenemangen. Alltså trailers som faktiskt blev prisbelönta. I speak to you not as the leader of a nation, but as the member of the human race. The ball is still heading for Earth. Together now you know you in trouble. Ain't nothing but a G-thang, baby. Too low. Peppe Eng och hans danspartner Malin Watson. Jag går kryss då, svep. Ja, tjenare, tjenare. Det var Peppe här på TV4 Sporten. Hur fan är läget? Nu tar vi oss till redigering 13. Ska vi se hur långt de har hunnit där med det här svepet som vi kallar det för. Här sitter de ju, Vesmes och Sofia. Går det bra för er? Ja, det gick bra tills du kom. Ja, men... ja just det. Tonen är rå men hjärtlig, men så är det. Ja. Det är därför det är så kul, bland annat. Ja, världsrekordet fick vi med, va? Jajamän. Just det, jag kör det i löp. Nej, det är ingen löp på fredagar. Ringer de på... Skoglund från Kalmartravet. Underbart, äntligen. Vi har undrat vart du var någonstans. Ja, ring om 2 minuter. Ring om 2 minuter. Hej, hej. Vad bra, nu fick vi tag på honom också. Välkomna tillbaka till Cirkus i Stockholm och Fotbollsgalan. Där vi har en mängd åtråvärda priser kvar att dela ut. Årets anfallare, årets mittfältare, vi ska hylla årets svenska fotbollspersonlighet och så ska diamant och guldboll rullas fram. Jag gjorde ju den första fotbollsgalan i TV4 tillsammans med Agneta Sjödin. Och det var ju spännande. Hallå, då, ni heter Larsson här. Poliskläder. Ja, men du, det är något som inte stämmer. Klippte inte du av det håret för ett tag sedan? Klippte inte du av det håret för ett tag? Åh, fan! Nu spräckte hela grejen här! Det är lätt att jobba med Peppe. Han är ju en jättebra parhäst att köra med.
finns ingen liksom härskarteknik eller du vet, köra över fasoner. Utan han är ju bara en kille som han vill ha kul och göra ett bra program. Vilket är min inställning också. Man ska göra ett bra program ihop. Men hörru, du tror inte att det kanske är så att en back är ungefär som en basist i ett rockband? Ja. Otroligt viktig, men nästan alltid i skymundan. Ja, det är möjligt. Men då skulle du veta en sak, Peppe, att det sägs att det alltid är basisten som får de snyggaste tjejerna. Är det så? Mm. Du, man kanske skulle ha blivit basist. Ja. Eller möjligen back. Ja. Vi kan ju fråga prisutdelaren själv. Mm. Agneta var ju fantastisk att jobba med. Det måste jag säga. Hon var ju så chåsfri på något sätt. Sen jobbar jag ju nästa gala med Maud Bernhagen. Var ju likadant där. Ja, fotboll ja, som väcker så många känslor. Kom du ihåg hur vi skrek och hur vi slet vårt hår när Anders Svensson prickade stolpen där mot Senegal i VM? Om jag kommer ihåg, kolla här. Här fanns det en del tidigare. Det är borta nu. Fan, hur gick det? Du ramlade ner för alla trappor. Fan, det är jag som är fotbollsproffs i Ajax. Spelar i svenska landslaget. Kolla bilden, det är jag. Nummer 9, Zlatan i Ajax. Nummer 9 i Ajax, då är Peppe Eng. Vet du varenda människa. Va? Sportjournalisten och eleganten Peppe Eng. Och hans danspartner Malin Watson. Alltså Let's Dance var ju för mig ett, ja, man ska inte kalla det för genombrott, men det var ett stort äventyr i alla fall. Någonting som jag i början sa nej till, men jag tänkte till efter ett tag och förstod kanske att det här var ett sätt att få lära sig dansa. Och det vill man ju ha med sig genom livet. Helt fantastiskt tycker jag. Man kan ju bara liksom inte låta bli att älska honom. Jag älskar Peppe, han är helt fantastisk. Sen när det gäller dansen, efter, man känner liksom efter ett par danssteg ungefär hur det ska gå när man provar med någon. Och då blev jag lite orolig. Det finns de som säger så här, men Peppe, du har ju takt alltså. Och då förstår inte jag riktigt vad de menar. Så känner jag på vänster fot, höger fot. Jag tror att du kommer bara utstråla dansglädje och skärma alla med dina danskunskaper, tror jag, på premiären. Tja. Ja, det händer faktiskt att jag vaknar mitt i natten till någon sorts takt. Alltså. Bra! Ja, inte i början, men nu menar jag. Och vaknar du till rätt takt? Det vet du fan. Jag tror att han blev lite chockad när jag gav honom träningsschemat i början. Hur många timmar vi skulle träna. För då trodde han liksom att det var per vecka. Och jag bara, nej men det här är per dag. Liksom, vi måste träna 4-6 timmar, liksom, annars går det inte. Vi trodde ju att vi skulle åka ut, eller jag trodde, jag vet inte om Peppe trodde det, men jag trodde vi skulle åka ut ganska så snart. Och ändå lyckades vi liksom hålla oss kvar till 7:e programmet av 10. Det känns som att det kommer på något vis en sensation ikväll. Och det har du gjort, Peppe. Du är i takt, Peppe. Jag älskar dig, Peppe. Det här kommer att göra ont. Du var i takt. Ja! Och dina fotarbete var bra. Det var kul. Det var väldigt roligt. Det var väldigt roligt. Som sagt, jag skulle absolut inte vilja ha det här ogjort. Det är väldigt fräck och kaxigt, väldigt bra. Men till nästa vecka, du måste förbättra kvaliteten. Lite bättre teknik, lite tips. 2 öl innan tävling nästa vecka. Jag tröttnade för att se Peppe komma tillbaka vecka efter vecka. För det var bättre dansare som åkte ut hela tiden. Så jag gick ut och sa till alla både i media och i rutan, sluta rösta för Peppe. Och han tog illa upp. Tony Irving. 4. Ah! 18 poäng! Vi var lite inne då på att det kunde komma en 7, eller hur? Nej, men jag fattar inte. Varför säger man där nere att det ser så bra ut? Ja. När man sedan gör en annan bedömning, ja, precis. Jag fattar inte. Jag var ju förbannad på Tony Irving efter den där incidenten när han gick ut och uppmanade folk att inte rösta på mig. Men sen efter några år så kom vi att uppträda tillsammans i Nyhetsmorgon som hade en serie en sommar som hette Sommarperlor.
Jag tror egentligen jag borde omparkera det här. Titta på den här sidan. Va? Vad är det som är problemet? Nej, men titta på hur snett det är. Det är inte perfekt. Du vet hur det är med mig. Jag sa, nej, är det den? Det ska vara parallell med den. Oj, oj, oj. Här kommer jag. Så vi tog en husbil runt Öland och lite runt Jönköpingstrakten och Kalmar. Körde runt, kollade in på alla sommarpärlor och upptäckt hur precis total olik Peppi och jag är varandra. Alltså E22 måste det vara. Öland ska vi fan kunna hitta till. Vad är det nu? Jämjö? Ja, Jämjö ser du. Då är vi på rätt väg. Vi hade roligt till slut. Han upptäckte att jag är lika udde som han trodde att jag är. Och jag upptäckte att Kane är lite knapp, så vi passade väldigt bra ihop den veckan. Hade roligt. 2, 3, 1, 2. Nu har du grunden i bok. Ja. Sen är det bara upp på golvet och köra hit en dam och dansa med henne. Bland annat så var vi på ett ställe, en utedans i Karlshamn. Och där ville ju folk dansa med både honom och mig förstås. Och då kom jag ihåg att han från ena hörnet av den här danslokalen skrek till mig: Peppe, för helvete, jag tar tillbaka allting. Du kan ju dansa. Och då tyckte jag att han var en ganska behaglig typ. Måste du hålla på nu eller? Kan du bara ställa in skärpan eller? Örat tar vi där. Och så stäcker vi in örat. Har lite kontakt. Jag ska kolla lite. Det här är ju tidigt alltså. 5 minuter före sändning. Men det går bra. Elisabeth. En sista frukt. Här sitter några av våra berömda programledare och medarbetare på Nyheter och News. Jag tror jag är den enda som inte är med på någon sån här bild faktiskt. På hela TV4. Men det är klart, jag har ju börjat jobba 22 år, så att jag kanske kommer upp på en sån här bild när jag lägger av. Det vet man aldrig, men ni känner igen en massa av dem och såna här bilder är fullt av hela huset. God afton och mycket välkomna till Talang 2007. Jag var ju programledare för ett program som heter Talang också under 2 säsonger. Med Tobbe Trollkarl, Sofia Wistam och Bert Karlsson i juryn. Också en sån där grej som gick utanför toton en smula, som jag tyckte var väldigt kul att få göra. Nästa kille som kommer in på scenen, han är faktiskt yngst i världen att göra det nummer han ska göra. Professionellt är han ju bara grymt erfaren på. Han är så här kompakt, koncentrerad proffsighet med glimten i ögat. Så jag förstår verkligen att han går hem i rutan. För att han har det där som charmaren. Och rent privat så är han ju värsta partykungen. Vill du ha roligt så ska du bara gå efter Peppe liksom. De här inhoppen på nöjesavdelningen, om vi får säga så, ledde väl också fram till att man blev en sorts seriefigur i Sen kväll med Luke. Där var jag ju med ett otal gånger och i olika sammanhang. Och det ena var ju värre än det andra. Vi har skämtat om Peppe Eng 42 gånger. Vi höll på i 9 år och så här, liksom kokade ihop någon blandning mellan ganska tunga amerikanska gäster som kom in med Madonna, Whitney Houston, Bruce Springsteen och alla de här. Samtidigt med det rena larvet liksom. Så att jag började min karriär som Peppe Engs dörrmatta. God morgon Christian! Hej hej! Läget? Men han har ju verkligen glimten i ögat, inte bara i tanden utan i ögat också. Så att, det var otroligt roligt att jobba med honom. Hej Christian! Tjena, hej. Har du sett mina glasögon? Men de hänger ju där. Simsalabim! Peppe! Peppe! Åh! Oh. Och nu över till någonting nytt och hett i sporten, eller hur Peppe? Ja, man skulle kunna säga det, för idag blev det nämligen klart att TV4 kommer att visa det stjärnspäckade. Jag kommer nu visa 4 bilder till dig. Ja. Och en av dem är TV-programledaren Peppe Eng. Och jag vill att du ska peka ut Peppe Eng från sporten. Ja, det känner jag. Ja, kan du hålla den här mikrofonen? Mm. Är du beredd? Titta noga. Jag säger ju... Ja.
Tack för er. Tackar så mycket. Tre år ihop. Vem ska bort? Tyvärr, Peppe. Asså? Another day. Hur tänker du då? Tre programledare. Jag var faktiskt programledare på ZTV för många, många år sedan. Så ja. Nu är det tre programledare kvar. Ja, det är rätt. Fast han är ju också programledare. Nej, inte nu. Eller jag. En av de mest befängda grejerna jag gjorde med Luke, det var ju Gangsta Peppe. Det var någon i redaktionen där som hade kommit på att Peppe, han är ju utmärkt som hiphoppare. Det är klart att Peppe ska vara hiphoppare. Och så gjordes det jag tror vi höll på en hel dag med det där. Men det blev kanonbra, det tycker jag själv också. Jag åkte en sån här lowrider och så körde jag i någon garageföreställning här nere. Men den snackades då om. Gangsta Peppe, fan det gick inte av för hackor. So back on up, cause you know about to rip shit up. Give me the microphone first so I can bust like a bubble. Compton and Long Beach together, now you know you in trouble. Ain't nothing but a G-bang, baby. Too low, death nigga, so we're crazy. Death Row is the label that pays, man. Unfadable, so please don't try to fake this. But back to the lecture at hand. Perfection is perfected, so I'ma let them understand. From a young G's perspective. Tack för alla fina program. Vi kommer sakna dig. Ja, under de här åren har det blivit mycket sketcher. Okej, okay, grabbar. Kusten är klar. Men vad... Snart är sporten tillbaka i Kungliga Tennishallen. Stockholm Open, torsdag till söndag i TV4 Plus och TV4. Väck med! Stick! Jag var ju väldigt mycket med i Time Out och gjorde de här speakertexterna. Jag gjorde inte speakertexterna, men jag läste dem. Och det var många som tyckte att det var väldigt kul. Men heder åt den som satt ihop texterna. Vi ska ta och titta på veckans trekamp. Vi lämnar över till Peppe Eng. Välkomna till Karlberg och den här tvekampen i hinderbana. Det såg ut som att Annika kanske fuskade. Svårt att säga, det skulle vara intressant att se det där i repris. Fast ändå inte. Den här skiten vill man inte se mer än en gång. Måns är stark i klättringen, tar över ledningen. Annika faller! Aj, aj, aj! Det var inte bra. Måns kan springa förbi och han bräker sig över mållinjen och det blir seger. Och tre poäng för Måns Möller och lag Väst. Grattis! Timeout har blivit väldigt många. Och så var det ju Fångarna på fortet. Du måste vara noggrann, för du kan inte backa. Det går inte. Det går inte. Nej. Okay. Är du beredd? Japp! Oj! Oj, jävla! Sork! Bra, Peppe! Tänk inte på dem där. Man koncentrerar dig på vad du ska se. Soldat. Jättebra. Solat! Soldat! Kan det vara soldat? Soldat! Japp! Det är bra, Peppe! Kom ut, rulla fram du! När man sitter så här och ska sammanfatta en så kallad karriär, jag har ju ändå varit på TV4 i 22 år, så blir man ju nästan lite överraskad när saker och ting ramlar över. Man tvingas tänka efter, vad är det jag har gjort egentligen på TV4? Och det visar sig att det är ju en herrans massa olika grejer. Och det är klart att jag känner en stor tacksamhet för att jag har fått göra de här grejerna. Jag måste ha mikrofon, säger hon. Oj, oj, oj. Det var nära. Anna, du brukar inte missa det där. Nej, det har varit lite mycket idag. Ja, jag förstår. Peppe Eng kommer alltid att betraktas som ett av de allra största namnen inom TV4. Och eftersom TV4 var den första marksända kommersiella svenska TV-kanalen så kommer han på det sättet också att ha en plats i den svenska TV-sporthistorien. Och jag skulle vilja säga i hela den svenska TV-historien. Med tanke på hur hans utveckling har varit på TV4 så får jag väl konstatera att det var en utomordentligt lyckad rekrytering. Mera sport får ni självklart som vanligt imorgon bitti. Tack och hej! Jag kan inte förstå det här snacket att alla ska behandlas lika. Jag menar, är man stjärna så är man väl stjärna. Skål! Hörrni! Kom igen nu! Så här kan det vara. Så här ska det vara. Varje dag på jobbet. Jag kommer att sakna det självklart, det kommer man att göra. Men allting har sitt slut. Slut för idag. Tack för idag. Hej, hej.